Just the husband, see the little son. Bråkar de dra oss hit på kameran som får med allting. Jag kommer ihåg i somras, eller ja, sommar 2010. Då var där den alldeles varm på morgonen. Mm. Det lät ju som helvete om det här också. Vibrerade allting. Ja, det var en fin rum. Hit igen sen. Mm. Han satt mot hotellen, eller inte. Inte för att det var någon fara egentligen, men... Jo, jag passar fot hotellen. Jag tror nog majsarna är ganska väl använda med stoppknappar för hotellen. En jävla skit är det på majsarna. DV-kylen där, de fungerar lite annorlunda mot DV-hissan. De öppnar upp dörren först, sen vill någon ha. Långsam upp. Jackan får inte gå ut och få ta sömnen. De här organiseras i år, för att vi är i lag på korridören nu. Eller ja, ett år typ. Bästa fall, ja. I bästa fall, vadå bästa fall? Att de får korvdörrar. I värsta fall så byter de ut den helt, som de brukar göra. Ja, men då blir det en SMB. Minnen här. Mm. Well, that's it.